3 sextants, on a fait une cible minimale. Välkommen till dagens vlogg, ja, idag är vi lost så in i helvete, men vi är någonstans i någon neighborhood, någonstans, ja, i Linköping. Vi står mitt bland några lägenheter här som ni ser. Jag vet faktiskt inte var vi är någonstans. Nej, vi valde att spot-searcha idag för du har skapat i haka. Japp, kan man göra Webster och... Kör lite parkour och shit idag, eftersom att... Jag kanske ska ge en update från förra videon för dig. Som i förra videon så nu att vi var på jump och så. Och jag hade typ någon sån här stor fet jävla lapp på hakan och det såg inte snyggt ut. Och vi tänkte så här bara, nej men det där kan inte vara så jävla farligt. Det verkar som att vara där, för sen efter den videon så var jag tvungen att åka in till Motala för att se i hakan. Så nu har jag 3 stygn här. Ta bort dem i övermorgon då, så det är lugnt. Jag har haft dem i en vecka så. Du hittade någon jävla run och free run slash lekpark. Men jag tror det ska vara basically en lekpark. Så jävla bra anpassat till parkour alltså. Jo, det är fett fet. Tycker vi kör lite. Ska vi köra en eddy till dem kanske eller? Ja, vi kan försöka. Vi ska försöka i alla fall. Vi kör en eddy till. Vi kan göra rätt mycket här faktiskt, ja. Så det kan bli bra. Vi kör en kort eddy. Så vi är klara med den där session, ganska så alltså ganska fett ställen då, för att vara typ en lekpark. Vi ska... Vart kommer vi ifrån? Däråt ska vi rakt fram. Vi ska köpa Keps to the hat store som jag sa i andra vloggen eller vad? Nu är vi på väg till the hat store, kepsaffär eller något. Någonstans där vi kan köpa keps i alla fall. Nej, du behöver ny keps. Ja, jag behöver ny keps igen, för den här ser bajset som en bygghjälm ungefär. Bara sådana här slim fit keps som är snygga, som sitter bara så här. Liksom formar sig efter huvudet. En sån ska jag, eller jag ska ha en sån. Du får stå och kolla på, vara med och filma lite. Japp, jag får filma. Jag har ett val, om jag ska äta mat och inte köpa keps. Eller så köper jag keps och inte käka mat. Jag tror du ska äta mat faktiskt. Nej. Du köper en keps. Hur man raggar tjejer i 2016. Va? Jag kan inte botflippa längre. Nej. Han var fired. Vad är det där för sippen? Ja, där är Arizona mush och mango. Inte så mush och mango. Utan den är typ lite mango. Det skulle ha varit mer mangosmak. Nu smakar mest vatten. Ställde sig nästa. Det här var nära och bilar där. Den ska sitta på. På den här? Ja. Stål upp i arslet. Ja, den sitter på. Där. Här? Ja. Det här ser ut som en så här, vad heter det? Kyrka. Den ska det är typ som en kyrka. Kolla, den är en gayflagga också. Pride! Regnbåge. What's good? Det är ett bytt spot. Vi känner igen det här sen typ... Har vi ens filmat här? Jo då. När du gjorde den här 360, den här 360 och sen till front. De har byggt om här så jävla många gånger, men de har inte byggt om. De har varit här och byggt om, men de har inte, alltså, de har inte flyttat på någonting. Det ser precis likadan ut. Ah, nu vet jag vad de har gjort. Plåtat. Så det tog alltså typ... 5 månader för dem att sätta den här plåten här nere. Ja, för plåten fanns inte. Det tar inte ens en dag nästan att sätta upp plåten. Och trapporna också. Den här mellanserien. Ja, men ändå. Det ska inte ta 5 månader, det där ska ta en vecka. Fem. Inte ens en vecka tror jag inte. Ja, det är ju liksom det de har gjort. Nej, jag tror de fick sparka alltså. Vi kör layout. Layouter. Layouter ju. Oh, yeah. Jag hatar den här musiken som är i bakgrunden alltså. Jag tror de hör va? De är riktigt tysta nu. Jag vet inte. Men det är sån här jazzmusik. Jag blir arg! Det är så här romantisk musik typ. När man kör flip så det är inte bra. Det ger inget taggande alls liksom. Ja, man får inget hype direkt så. Det är inte liksom bara wow, nu ska jag dra bangers när man hör den här musiken. Vi skulle ta över min högtalare som jag har i trädgården. Det bara, lil pump, lil pump. Den här musiken passar inte alls alltså. Det är inte bra. Jag vet inte vart det kommer från, men det kommer typ därifrån. Eller så är det någon jävla butik som blö... Just det, det är glas där. Det är någon butik som blästrar som fasen alltså. De har ställt ut så här stora feta högtalare utanför så blästrar de musik. Fan, kan du ta sån här inne i butiken istället? Fin restaurang, ja, säger jag. Och vi är fan inte på en fin restaurang nu. Det här är fan trashigast restaurang. Jag vet inte fan vem som har en restaurang här. Det är restaurang skithuset. Ja, just det, jag ska köra en flip också. Sparka inte ens på benet såhär. Det var inte ens bra. Flip!
äckligt. Okej, okay, så nu är vi färdiga med session där. Drar upp mot den här färdiga. Jag ska köpa keps. En snygg keps. Det finns liksom inget speciellt namn för dem. Eller jag vet inte. Jag är inte så jävla keps-expert. Supreme keps, ja. Men jag tror inte de säljer Supreme. Vi ska i alla fall kolla om den här butiken har kepsar. Ja. För de har jävligt feta kläder. Annars är så här tröjor, skor. Eller jo, de har ju kepsar, Army. Men jag hoppas att de är feta. Nice. Jag tror den ser ganska bra ut. Vad står det på dem? Inte någon aning. Vad är det för något? Slash and. Slash and. Det ser ut som en sån den här är så fan nice. Vad kostar? 350, så 50 spänn billigare i alla fall. Fan tog den där igen. Ja just det, en sån här snygg grej som man kan köra in här. Lite tajtare måste jag säga. Jävligt litet huvud så är det därför. Det ser bättre ut än någon annan. Jo men den här ser fan bra ut alltså. Tror fan den här kepsen. Den här ser ju, det är ju inte skönt material alltså. Känns som sådär typ farmors soffa eller någonting. Riktigt jävla len och... Men den här blir då? Tror det. Jävlar vad är beslutsångest. Hur ser det ut utan glasar? För jag ser inte. Ser det bra ut? Det är så stisigt. Någon stisigaste kepsen du har. Då kör vi på den här. 350. Sådär, tack så mycket. Ny keps. Nya möjligheter. Ny keps, nya möjligheter. Det här ser lite bättre ut än den andra. Är det tillbaka till freerunningen nu? Nu är det tillbaka till freerunningen. Idag ska vi testa nya drycker. Vi har Nocco med meloncrush. Vi har Bonacqua, mango acai, lätt kåsera och macka. Vi börjar med macka tycker jag. Fan, är du vegan? Det smakar bra. Hon bara till dig, det här är... Vi håller på med en kampanj med vegan foods. Kycklingmacka. Det är vegan som fan. Kyckling är ingen djur, det är frukt. Dricka man god. 5 och 7 Britt-Maris. Nocco Meloncrush smakas förut, men smakar nog. Smakar fan inte det. Melongodis. Sådana som jag köpt på hemma kväll och skit. Nog med det. Sista, men inte sista drickan i hela världen. Smakar mango och acai. Smakar det mer mango än Arizona? Ja, faktiskt. Arizona är jävla bluff alltså. Det är bara kycklingmacka smakar mer Arizona än Arizona. How strong is your dunk game, my man? LeBron James. LeBron James. Okej. Okay. Det var inget bra kast. Måste kasta höger. Okej, okay, nu jävlar. Fan, dunkar inte. Tillbaka till muckmangen. Det här var tre olika dashcover. That's good. It's Pride! Vad fan, lite bajs nu! Ja, lite lustig med bajs. Det blir riktigt jävla bajs nu alltså. Nocco funkar inte för energi alltså. Kaffe är det enda som hjälper. Jag blir bara trött och bajsnödig av kaffe. Eller av Nocco. Nej, inte bra. Nu när jag blir bajsnödig, eller ja, när jag blir bajsnödig. Då kommer det så här konstant, inte så här. Det smyger på. Jag blir så här lite förvarnad, sen försvinner det. Och sen bara... Sen måste jag verkligen. Det var som förra vloggen när vi skulle avsluta vloggen. Jag var så nära att bajsa i brallan. Jag kom fan inte hem typ. Jag typ stannade på vägen där och koncentrerade mig typ så här. Får inte bajsa på mig, får inte bajsa på mig. Sen klarar jag den då. Hemfram lägger jag borta, jag måste betala den. Det måste jag fan då. Kan inte bajsa i sjön. Nej, vi särskar lite här för att hitta något. Stenspott. Där nere är det där spottet vi brukar köra på, det där gräs och en tiltad våg. Vi kör några klipp tycker jag. Egentligen fanns det inte så mycket att göra här, för det var bara massvis av svamp. Jävligt mycket svamp. Så det är halt som fan, men vi kör en Webster. Vad fan ska vi köra nu? Webster side. Go ahead. Åh, oh yes, det har varit clean nu. Jävla nice. Mellan loser side och vanlig side. Eller vanlig web. Jag vet inte. Det var nice. Du kan ju bara köra typ Webster i flippvagn. Jag kan köra Webster nu, ja. Not so fast. Okej, så nu byter vi spot eftersom att andra inte var så jävla bra. Hela marken var full med svamp där alltså. Det gick inte ens att liksom köra flips och landa ordentligt. Det gick inte bra. Vi har en spot här, jag vet inte, jag tror vi inte vloggar något härifrån. Men vi körde på någon vlogg på det här stället. Men vi har kört här, men vi har aldrig filmat in det. Ja, men jag tycker vi kör lite på det här spottet. Ja, nu kommer mer clips. Ja. Gå över till sticker. Om någon jävel tar bort den här, då jävlar. Anmäl den, fast jag inte vet vad den är. Bara ringa till polisen och säger den där jäveln som tar bort vårt klistermärke, han ska dö. Ja, den här kommer nog inte sitta kvar faktiskt. Vart är det satt den här då? Nej, det är för sent. Nästa regnväder, och så blåser det. Då går vi bajsar. Change plan. Jag får bajsa på mig. På skala Britt-Marie så är det fan 6 och 7 Britt-Marie. På 7 och 7 Britt-Marie så ligger korven i arslet. På 8 och 7 Britt-Marie då är det för sent. Jävlar, blir nästan påkörd en cykel. Fan, då hade jag fan bajsat på mig. Så då hade det varit 9 och 7. Då hade korven liggat på cykeln. Fett syn på testen. Ja, eller just det, vi har inte sagt vad det är. Men jag sket i att bajsa. För primor, jag vet inte vad. Det står en jävla airtruck här. Jag vet inte, jag vill testa men jag vet inte, det är bara...
jävla hopp sådana då. Ska vi testa? Ja, jag tycker vi kör dem. Vad fan var det där för något? Jag visste inte, jag tänkte att jag kom till Rome och sen inte, så jag vet inte vad det var. Det vart lite överroterad va? Ja, lite. Kanske en aning. Aldrig att jag gör sådana 360 alltså. Det finns inte i min värld att jag gör det. Fan att vi inte fick den filmen, så jag gjorde dubbel. Det kunde ha varit skitbra clickbait annars. Det är jävligt sick ändå att Freemover kom hit och satt upp den här. Jävla nice, det var inte vi beredda på. Tur som fan att vi drog till Linköping idag. Jävligt fet dag idag alltså. Det här hade jag inte räknat med att skulle vara en airtrack mitt in i Linköping. Kom som en surprise och in i helvete. Ja, alltså. Jävla surprise också. En jävligt bra surprise också. Vi hade sedan tänkt, ska vi åka till Norrköping eller Linköping? Jäkla tur att vi drog till Linköping. Ja. Jävligt kul att köra airtrack här i mitten. Jag har varit asnervös här när jag såg airtracken. Ja, jag tänkte bara wow. Det var fett alltså. Fan att vi inte filmade. Helt jävla wanky bena egentligen efter airtracken där. Vi tänker göra lite flips ändå. Ni kanske märker att jag är lite trött. Några avslutningsklips. Kör vi i alla fall. Nice. Fan vad wank alltså. Nu är jag kramp här uppe. Eller här nere. Jag vet inte. Det är ju uppe från benen men nere från överkroppen. Så här i mitten skulle jag säga. Här i mitten ja. Inte i pitten men i mitten. Vi kör bara en flip alltså. Jag orkar inte nu. Jag kommer dö här nu. Let's go for a backflip. Nu orkar inte jag mer nu. Jag är glad för den här session. Ja, han kör push-ups också. Han ger inte upp. Och så är det trött som fan. Innerst inne vet jag att han vill äta makaron. Okej, vi kör en sista flip. Avslutningsflippen. Jag ska bara köra frontflip ner för trappan. Det är så jävla trött alltså. Jag orkar inte ens röra på. Vi ser så jävla lat så jag sitter kvar. Ja, han orkar inte ens resa på det för att filma. Det hade inte jag heller gjort faktiskt. Nu ser vi frontflip i alla. Fan, trycker nästan huvudet igen. Fan, snyggt om han har lossnat sådär i flippen och sen fångar den igen efter sig såhär. What's good? Jag vet inte. Aj, fan. Klämde fingrarna. Jag vet inte. Något som mättar magen. Kanske blir en french hotdog. Gain the max bar, raise the bar. Jag ska köra proteinbar, så ska vi dra hem. Swibblish, swibblish, swibblish. 45 minuter senare nu är vi tillbaka i Mjölby. Nu ska vi gå till nästa mat här. Okej, nu är vi inne på Ica. Lyssna här så snurrar du. Så sjung. Sjung någon barnsång också. Okej. Okay. Vilka lilla skönt. Vad så gud. Den här var inte bra. Inte bra. Är det nästan så kom? Dad, servetter och kiff. Är det Clorox? Swedish edition. För fan inte det där. Aha, okej. Okay. Fan Ajax, det här är bredvid. Ja, där. Lorin. Euphoria, jag tvättar fan sig med din mus. Bröt det inte ens. Jävlar, det var ju dallrar ju. Oh, yeah. Känn de dallrar när de lyfter dem i toppen. Om de lyfter dem så här, då börjar de dallra. What's good? Vi köpte vi till samma. Ja, vi köpte två Gainomax. Så fick vi en sån här, ganska fett. Sån här som man har på armen när man är ute och springer och sånt. För vi springer också. En session log sprang vi, men vi får se oss mer gånger när vi springer. Ni får se oss när vi springer någon gång. Då ska vi ha de här grejerna. Kanske inte de här från här har vi säkert ätit upp redan den här veckan. Men i alla fall, nice. Good deal. Good deal. Dags att åka tåg. Måste påminna och säger om att vi åker tåg. Vi åker tåg nu. Nej, det gör vi. Vi åker buss. Vänta, vi tar hand. Ska vi gå här bort istället? Fan, han hade ju barnvagn. Barnvagn är fan typ 3 meter bred och samma sak med tjejerna. Så nej, jag tror inte vi är på plats så vi får hänga i taket i hängrännorna. Eller hängrännorna i hissen. Det finns ju inga. Okej, så nu tänkte jag avsluta dagens vlogg, eller hur? Ja. Det har varit jävligt roligt. Det roligaste vloggen någonsin alltså. Ja, det var fan fett roligt. Det vart inte så mycket flips idag. Eller jo, det vart ganska mycket flips. Det vart rätt mycket ändå. Det vart ganska mycket. Vi försökte spot-searcha mest idag. Sen köpte du caps. Ja, jag har köpt en caps. Det var bättre än den här andra som är här. Yep. Så nice. Jag försöker bara gett hur. Mukbang lite. Kyckling är inte kött, det är frukt. Kyckling är frukt. Nu vet ni då. Alla vegetarianer äter kyckling nu. Det är klart så fan, det är frukt ju. Det växer på träd. Så man går ut och plockar kycklingar och växer ju sådär pinne och skärten på dem. Det är bara bli! Nu har ni lärt er någonting idag också. Ja, men jag hade tänkt avsluta dagens video i alla fall. Hoppas att ni tyckte att det var bra. Om ni gjort det så trycker ni på gilla-knappen. Om ni inte gjort det så tyckte ni inte gilla-knappen. Tryck på subscribe-knappen. Och bellan. Ringning, bellan. Finns bara en sak kvar att säga, eller hur? Ja, syns i nästa video, ja!